Hallå där ute på er och välkomna till kvalitetsmässan på Svenska Mässan i Göteborg. Det är den 14:e kvalitetsmässan i ordningen. Här samlas personer, anställda från det offentliga Sverige, från kommuner, stat och landsting för att i 3 dagar konferera och diskutera och lyssna på spännande människor och föredrag. Ifrån vår tv-hörna har vi sänt både igår och idag och vi tänker sända imorgon också. Vi ska bjuda er nu på godbitar, valda delar av dagens tv-utbud. Och först ut är Vesna Jovic som är vd på SKL, Sveriges kommuner och landsting. Och jag snackar med henne om vem som är Sveriges bästa kommun när det gäller kvalitet. Priset ska gå till en kommun som är ett föredöme kan man säga. När det handlar om att arbeta med samhällsutveckling i stort. Men också demokratifrågor, verksamhetsutveckling, arbetsmiljö, medarbetarnas engagemang med mera, men också att man har ordning och reda på sina pengar. Mm. Du, om vi talar mer om den offentliga sektorn då, du är ju vd för Sveriges kommuner och landsting. Det är ju en himla massa människor. Hur många basar du över? Ja. Så kan man väl inte riktigt säga. Vi är en medlemsorganisation, men det handlar om 290 kommuner och 21 landsting och regioner. Så att totalt så tror jag att vi är cirka 1,2 miljoner anställda och vi är också Sveriges största arbetsgivarorganisation. Ja. Du, hur är standarden då på den svenska offentliga välfärden och de offentliga myndigheterna tycker du? Ja, jag måste säga att jag tycker att den är väldigt god förstås. Vi har ordning och reda, vi vet vad vi pysslar med och vi jobbar ständigt med att utveckla och förbättra oss. Ja, det kommer ju oroande uppgifter om, om en stund ska vi prata om korruption med Inga-Britt Ahlenius bland annat. Ja. Vad säger du om de uppgifter som kommer Luleå här för några veckor sedan om misstänkt korruption? Vi är i Göteborg nu som hade en stor härva för några år sedan. Vi har ju alltid slagit oss för bröstet har jag en känsla av att vi är inte korrupta i Sverige. Men hur står det till egentligen? Jag tror att man ständigt måste vara på sin vakt och inte slå sig till ro. Och jag tror att de här frågorna måste vara ständigt aktuella oavsett vilken organisation. Jag tror att det är farligt att vara naiv och inte tro att det skulle förekomma i alla sektorer. Men jag tror att de flesta kommuner och landsting är väl medvetna om att ständigt vara på sin vakt och jobba med frågorna. Men hur gör man för att vaccinera sig mot korruption då? Ja, man måste vara transparent, man måste våga prata om de här frågorna, man måste ha en god intern kontroll, man måste vara bra på uppföljning och man måste våga ifrågasätta de rutiner man har. Mm. Är det värre i små kommuner eller i stora kommuner? Var förekommer det mest tror du? Ja, det har jag absolut ingen aning om, höll jag på att säga. Så tror jag inte man kan säga riktigt heller. Nej. Men pågår det någon slags moralisk upprustning att man lär medarbetarna när man hamnar i en gränszon? Alltså får man bli bjuden på en lunch till exempel? Jag tror så här att inom varje kommun så jobbar man, eller landsting, så jobbar man väldigt mycket med ledning och styrning. Och i hela styrnings- och ledningssystemet så är en viktig del intern kontroll. Dessutom har man ju intern revision, man har externa revisorer, så det här är ju någonting som är på agendan hela tiden. Mm. Där man identifierar risker, där man ständigt jobbar med att förbättra sig och faktiskt ha kontroll över de här frågorna. Men du, vad hände? Jag tänkte på det. Det uppdagades ju här att nu någon del av Göteborgs kommun hade åkt på jättelånga resor till USA och ett ytterst tveksamt innehåll i de resorna. Mm. Vad gör man när det händer en sån där sak sen? Hur följs det upp? Ja, det här hanteras ju naturligtvis i varje enskild kommun. Det måste man ju själv hantera och gå vidare med och arbeta och ha en tydlig nolltolerans. Men det är också så att det är inte alltid självklart vad som är rätt och vad som är fel. Så att det gäller att gå ner på djupet och faktiskt diskutera konkret vad som är tillåtet utifrån Skatteverkets regler bland annat och vad man själv vill stå för som kommun. Mm.
Men om jag går tillbaka till gårdagens pris då, så tycker jag att här handlar det verkligen om att lyfta upp kommuner som jag sa, arbetar föredömligt. Mm. Och just en kommun som vann priset igår och som du kommer att introducera alldeles strax, tycker jag har jobbat fantastiskt med att vara oerhört transparenta och modiga och verkligen visat vägen framåt. Och inte bara internt i organisationen utan faktiskt också släppt in sina medborgare, sina brukare på ett föredömligt sätt. Nu ska vi strax släppa in killarna från Helsingborg här. Ja. Är det något du vill säga om dem som de inte kommer att våga säga själva? Ja, jag tycker att jag har varit inne på det. Jag har nog sagt en del, men vad jag ytterligare kan säga är att jag tycker att de två personer som kommer att komma in strax visar på det goda ledarskapet, att våga leda, att vara modig och att ta ut svängarna och inte alltid göra som vi alltid har gjort. Och dessutom tycker jag att just dessa två visar på vikten av när politiska ledarskapet och tjänstemannaledarskapet går hand i hand. Det är då det blir riktigt, riktigt bra. Tack så mycket, Vesna. Du får nog en applåd här när du går ner, tror jag. Tack så mycket. Tack. Och då ska vi kalla upp herrarna från Helsingborgs stad. Kom igen, det är inga blyga violer, vad jag kan förstå det här. Palle Lundqvist. Nej. Palle Lundqvist, känner Lundberg. Du? Lundberg. Lundberg, herregud, inte en siffra rätt. Jag ville bara kolla att du var vaken här. Så. Lundberg, hur kunde det bli så galet? Och Peter Davidsson. Yes. Du är kommunstyrelsens ordförande i Helsingborg, du är moderat. Stämmer. Och du, Palle, du är stadsdirektör. Stämmer fint. Nu har vi allt rätt. Ja. Ni var väldigt glada igår på Operan. Superglada. Ja. Det är ett fantastiskt pris. Men framförallt är det ett erkännande för alla de tusentals medarbetare som vi har i Helsingborgs stad som gör ett bra jobb. För Helsingborg blev alltså Sveriges kvalitetskommun, utsågs av kvalitetsmässans jury då, ja. Berätta nu, vad är det, vad prisades ni för? Börja du, Peter. Ja, jag kan börja. Det är ju som Vesna säger, det här är ju ett samlat pris kring den kommun som lyckas bäst med leverera god kvalitet till medborgarna och tänka nytt kring hur man kan utveckla en stad eller en kommun. Och för vår del så tror jag i alla fall att det som lyftes fram hos oss var dels vårt visionsarbete, att vi har jobbat med en långsiktig vision till 2035 som genomsyrar allt vi gör. Men också det goda ledarskapet i bemärkelsen att vi skickar alla våra chefer på träningsläger. Går det att styra med tillit var rubriken för dagens andra samtal. Och det hade vi mellan Laura Hartman som är ordförande i Tillitskommissionen. Nej, vi tar om det. Dagens andra samtal hade rubriken Kan man styra med tillit? Och med i det samtalet var Laura Hartman som är ordförande i Tillitsdelegationen och Inga-Britt Alenius som har en diger meritlista. Hon har jobbat på Riksrevisionen, på FN och hon är antikorruptionsexpert och ni vet att hon fick en hel EU-kommission på fall för några år sedan. Hur kändes det? Överraskande. Ja, jag förstår det. Laura, Tillitsdelegationen, vad är det för någonting? Tillitsdelegationen är en statlig kommitté som arbetar för regeringen. Ardalan Shekarabi, civilministern, är vår uppdragsgivare. Med det enkla, höll jag på att säga, uppdraget att främja en mer tillitsbaserad styrning och ledning i offentlig sektor. Vad innebär det, tillitsbaserad? Ja, det handlar helt enkelt om att styra och leda på ett sätt där medarbetarnas, professionernas, verksamheternas kompetens och förmåga bättre tas tillvara. Och varför gör den inte det idag? Då tänker man att det sättet vi styr och leder innebär i många fall lite väl mycket detaljer, lite väl stor betoning på att kontrollera att saker och ting görs, att mäta prestationer, att styra verksamheterna i så pass mycket detalj så att den här liksom kompetensen och kreativiteten och innovationsförmågan helt enkelt inte kommer fram, och resultatet blir ju att många i framförallt välfärdssektorn inte trivs. Vill inte men jobba där. Går det att styra med tillit? Alltså med tillit tycker jag är en formulering som jag inte använder. Det handlar ju om att ha tillit i styrningen och ledningen. Inga-Britt Alenius, vi snackar korruption här. Jag bläddrade i tidningen häromdagen. Nu var det
Trafikverket senast. De gömde mutorna längs vägen. Vad säger du när du ser, det är ju bara misstankar ska vi säga det här då, men vad säger du när du tittar ut över Sverige och ser de rapporter som kommer om misstänkt korruption? Ja, jag tycker att det är väldigt sorgligt att se. Jag har alltid varit en statskramare, det vill säga jag har alltid stött att vi måste ha en stark stat, därför att staten måste engagera sig och vara ansvarig för det som marknaden inte löser. Och det finns vissa centrala uppgifter. Och när makten i de här centrala verken missbrukas så är det ju en väldigt allvarlig händelse. Och som drabbar människors förtroende, tillit till hur man använder skattebetalarnas, medborgarnas pengar. Hur makten hanterar sitt uppdrag. Och när man missbrukar den så är det en väldigt allvarlig sak. Men för bara 10 år sedan så trodde vi knappast att det fanns någon korruption i Sverige. Det är möjligt att det har blivit värre, men det är också så att ordet korruption finns inte i svensk lagstiftning. Korruption måste anhängiggöras i strafflagen under andra rubriker, nämligen bedrägeri, trolöshet mot huvudman, muta etc. Så att antagligen så är anledningen till att vi kommer väldigt bra ut internationellt, det är att vi inte har något korruptionsbegrepp i vår lagstiftning. Men korruption är ett förtroendebrott. Korruption är att missbruka sin ställning, sin position för att gagna sig själv eller för vänner eller för släkt eller politiska kamrater. Det är missbruk av makt och det kan vara straffbelagt under de här 3 rubrikerna, men det kan också vara olämpligt, omoraliskt, och då krävs det ett starkt ledarskap för att utkräva ansvaret. Men tror du att en sån här tillitsutredning kan skapa bättre klimat mot korruption? Jag vet inte. Alltså jag har läst direktiven och jag måste säga jag förstår absolut ingenting. Det var det mest flummiga jag har läst någonsin. Men regering, jag kan också precis som du säger, alltså när man sammanfattar i en mening säger man att jo, man måste i högre grad lita på professionerna när man styr. Och det, huvudsakligen så är det väl riktat till de kommunala och landstingskommunala verksamheten. Då talar man om framförallt om läkare, sjuksköterskor och annan vårdpersonal. Man undantar ju lärarna. Ja, jag vet inte. Men är det inte just det man inte ska ha tillit? Alltså, ska man lita på att en tjänsteman eller en avdelning gör korrekta bedömningar? Är det inte just det man måste hela tiden ifrågasätta? Ja, alltså, staten, regeringen införde mitten på 80-talet en ny form av styrning i den offentliga verksamheten. Och staten känner jag mest till. Det handlar om att delegera ansvaret till verkscheferna istället för att man i detalj skulle tala om vad de skulle göra. I de här stora verksamheterna som man har delegerat till kommunerna, nämligen skolan, vården, omsorgen, så är problemen annorlunda. Och jag menar, när man kommunaliserar de här verksamheterna så ställer man komplicerade verksamheter direkt under politiska nämnder. Man flyttar alltså sjukhusen från medicinalstyrelsen med sin professionella kompetens och sin erfarenhet till en politisk nämnd eller en politisk organisation. Och nämnden måste skaffa sig någon form av verktyg för att styra. Och då är ju min tes att då kommer civilekonomerna in. Jag är själv civilekonom. Och civilekonomer är jättebra på att konstruera mått, hur man ska mäta, och kan också utvärdera. Alltså det blir en orimlig betoning, eller min mening, på det som är mätbart. Och man befriar, man avlövar professionen sitt ansvar för att utföra sitt jobb på bästa möjliga sätt. Jag tror att tillitskommissionen är ändå avsedd att försöka korrigera den här situationen. Så det blev värre med det där skiftet på 80-talet? Så jag menar kommunaliseringen av skolan och kommunaliseringen av de stora sjukhusen har ju gjort problem med varje, därför att de här tunga, komplicerade verksamheterna hamnar under en styrning som inte är professionell. Ja, men är det inte så här att någon på statsförvaltning får en gräsklippare eller lite taktegel, eller så är väl så korruption går till, va? Jo, precis. Jag tycker man måste skilja på stat och kommun. Staten är väldigt väl reglerad från grundlag etc. Kommunerna, landstingskommunerna, primärkommunerna,
ansvarar för 70% av den offentliga verksamheten. Och de är lagreglerade som om de vore ideella organisationer. Alltså helt otillräckligt reglerade. Men går det att vaccinera en myndighet eller en kommun eller någonting mot korruption? Återigen, i staten så handlar det om att man måste återinföra och se till att man får en transparent och öppen tillsättningsprocess när det gäller verkscheferna enligt grundlagen. I grundlagen står det att chefer eller tjänster i staten ska tillsättas på meriter. Endast på meriter, det vill säga endast på förtjänst och skicklighet. Och det måste man tillämpa. Man måste få de bästa cheferna. Man kan inte bara utnämna sina kompisar som generaldirektör. Hur är det då? Hur är det då? Ja, tyvärr så ser vi ju att det finns ingen transparens eller begränsad transparens i tillsättningen av statliga chefer. Ja, en av våra främsta friidrottare alla kategorier genom alla tider är utan tvekan Carolina Klüft. Och hon var här för att berätta om det här med att röra på sig, att det är viktigt för att man ska kunna tänka klart och göra bra insatser. Carolina Klüft gästade oss här tidigare idag. Vad trevligt att ha det här. Du är projektledare för någonting som, jag vet inte riktigt, vad står det där? Generation Pepp, säger vi. Ja, berätta, ja. Vad är det för någonting? Det är en organisation som är ett initiativ av kronprinsessparet. Vi jobbar med hälsa, framförallt då hälsa som rör fysisk rörelse och hälsosamma matvanor och riktat mot barn och unga i Sverige, alla barn och unga. Och vi jobbar på olika sätt med egna initiativ men också mycket med samarbete med olika företag men också så jobbar vi med ideella organisationer och gräsrotsorganisationer som redan jobbar väldigt bra med de här frågorna. Så vi jobbar på lite olika sätt för att sprida engagemang och riva ner hinder så att alla barn och unga ska få en god hälsa. Ja, och röra sig mer. Ja, absolut. Röra sig mer. För gymnastik, ibland så säger man ju att man ska dra ner på gymnastiktimmarna och så där i skolan. Vad tycker du om den diskussionen? Ja, alltså det är klart att jag tycker att det är problematiskt att man drar ner på idrott och hälsa. Men nu är inte idrott det bara det handlar om, utan här är ju någon form av rörelseglädje. Att det ska inte bara handla om idrott, för idrott passar inte alla. Och alla är inte så tävlingsinriktade som jag har varit under min idrottskarriär. Utan det här handlar om att få in rörelseglädje, att röra på sig på enkla sätt. Det kan vara en rörelsepaus i lektionen, eller det kan vara en rörelsepaus under en aktivitet efter skolan, eller vad det må vara. Men att det ska vara enkelt att röra på sig, och på olika sätt så måste man kunna få in det. Du är i mina ögon i alla fall väldigt ung, och till och med när du växte upp så fanns ju inte de här som man kunde sitta bara så här. Men nu sitter ju unga väldigt mycket still. Mm. Väldigt mycket still. Ja, och det är väl en fara. Jag tycker i alla fall sådana gamla stötar som jag, att unga ska vara ute och leka, inte sitta inne och trycka på en sån här. Ja, och det kan man ju tycka, men forskningen visar ju också på att det är väldigt farligt att vara stillasittande under längre perioder. Just det här ihållandet stillasittandet har ju inte varit alls på samma nivåer som det är idag. Och det är klart att de här skärmarna är en förklaring, men det är också, finns andra förklaringar, socioekonomiska förklaringar, trösklar är för höga, det är för dyrt, det är för svårt, det är inte tillgängligt för alla. Nej. Som gör att hälsa blir ojämlikt. Så att, men självklart är skärmarna en del av problemet, men kan också vara en del av lösningen. Ja, ett stort problem som det verkar som ingen regering har någon bot på, det är utanförskapet. Hur ska vi få in människor i den svenska gemenskapen som kommer från andra länder? Och Biskopsgården i Göteborg har ju varit något av ett sorgebarn, men kanske har det vänt där ute nu. Sjumilaskolan var ju forum för Skolverkets bedömning för några år sedan. Det var mycket, mycket besvärligt. Vi gästades idag av Hamid Safar som är rektor på Sjumilaskolan och Ann-Sofie Hermansson, kommunstyrelsens ordförande i Göteborg, och snackade just om det här med utanförskap och problem i skolan. Hamid, kan du berätta lite grann? För det var ju mycket problem kring Sjumilaskolan tidigare. Ja, jag började på Sjumilaskolan hösten 2015. Och, som rektor? Som rektor, ja. För du är en gammal Hisingsbo. Jag är en gammal Hisingsbo, har gått på skolan, bott i Biskopsgården. Så det var en ny gammal bekantskap för mig. När jag började där hösten 2015 så var det väldigt mycket som hände på en och samma gång. Vi hade en dödsskjutning precis utanför skolan. Vi hade Skolinspektionen på besök veckan dessförinnan.
Så det var väldigt många saker som hände på en och samma gång. Och vi fick oerhört skarp kritik från inspektionen. Man får komma ihåg att Sjumilaskolan har ju varit en skola som har varit präglad av oro, otrygghet, området är stort. Speglar sig också inne på skolan. Mm. Jag kan läsa vad skolinspektionen skrev. De skrev så här: lärare som är rädda för elever, risk för upplopp i högstadiet, elever som vittnar om att det är kaos i 10 minuter i början av varje lektion. Mm. Den verkligheten mötte skolinspektionen. Ja. Och precis så var det. Mm. Och vad var din känsla då när du som rektor ska ta hand om det där? Ja, alltså först och främst var det ju att kunna konstatera vad beror det här på. Det var ju i mångt och mycket problem i alla led, skulle jag säga. Jag brukade raljera och säga att varenda sten man lyft på så har man upptäckt ett nytt problem. Till sist blev man nästan rädd för att lyfta på stenarna. Men vi behövde en omstart. Vi behövde förändra stora delar av organisationen. Vi behövde förtydliga uppdragen. Så att vi genomförde ganska många förändringar på skolan. Vad, som till exempel vad då? Vi genomförde bland annat åtgärder för att bringa större trygghet och studiero i klassrummen. Vi skulle ha tydliga gemensamma regler inne på skolan. Vi tillåter inga mobiltelefoner exempelvis på skolan. Eleverna ställer sig på led och tar i hand när de kommer in i klassrummet. Vi ville tydliggöra att här är rast och här är lektion. Vi anställde fler behöriga lärare. Lärare som hade jobbat på skolan tidigare fick också frågan: vill du jobba kvar med det här nya konceptet eller vill du placeras någon annanstans? Men det här går inte över en natt. Det här går inte över en natt. Men det här, bara det här, ställa upp de eleverna på led. Hur gör man det och får dem med sig? Jag tror att i mångt och mycket handlar det om att lärarna skulle få ha ett gemensamt förhållningssätt gentemot eleverna. Det var det som var knäckfrågan. Vi upplevde att inte det fanns ett gemensamt förhållningssätt. Man hade olika syn på elevernas lärande, olika toleransnivå för ordningsstörande beteende. Så att vi såg att det fanns stora skillnader bland lärarnas syn också på eleverna. Ja, och du lyckades då vända den här utvecklingen. Men hur lång tid tog det då? Jag känner fortfarande att inte vi är i mål på något sätt än. Men jag skulle säga att det mest graverande kom vi till rätta med. Det som var allvarligast, de stora ordningsstörande beteendena, bristande trygghet. Många av de bitarna har vi kommit till rätta med. Sen nu när mycket av oron har lagt sig så ser vi snarare andra brister. Vi ser exempelvis våra resultat är riktigt usla. Vi måste komma till rätta med resultaten. Och det är däremot den stora utmaningen. Mm. Att bringa trygghet och ordning på en skola, det är inte den stora utmaningen. Den utmaningen är att komma till rätta med resultaten. Vi ligger långt under riksgenomsnittet. Hur är andelen barn som kommer som flyktingar eller är födda i andra länder då, i Sjumilaskolan? En fjärdedel av våra elever har inte bott i Sverige i mer än 4 år. Nej. Så det är klart att det påverkar. Mm, ja, det är klart. Ann-Sofie Hermansson, när du hör det här, vad som Hamid säger, vad tänker du? Ja, låt mig börja med att säga att Hamid är väldigt ödmjuk för att han och hans kollegor har gjort ett fantastiskt arbete på Sjumila. Det är en väsentligt annorlunda situation där idag, även om det finns utmaningar fortfarande och de här resultaten och så. Men det kokar ner till när Hamid beskriver det här, det är ju att man har ställt höga förväntningar på eleverna. Alltså respekt och alltså inget snack om det här med störande beteende och sådana saker. Det spelar roll, för det sätter ju naturligtvis ungdomarna i en situation som, jaha, de tycker att jag ska liksom klara av det här och leverera och ja, läsa och göra alla de där sakerna. Mm. Och det tror jag ibland har varit en av våra största problem, att vi av en del elever inte förväntar oss lika mycket som av en del andra. Mm. Det är nog det viktigaste, tycker jag, insatsen. Mm. Alltså att lika höga förväntningar på alla, att man ska klara av, gå ut med godkända betyg. Men gillar de det då, Hamid? Gillar de att ha krav och förväntningar på sig? Den vanligaste, när jag ställer frågan till eleverna, vilka är era favoritlärare? Alltså vad är det som gör en bra lärare bra? Då svarar nästan alla unisont att bra lärare, det är sådana som är tydliga, nästan lite hårda. För att vara hård för dem, det är någon som har väldigt tydliga regler och förväntningar på eleverna. Så jag håller med Ann-Sofie att springande punkten här är förväntningar på eleverna. Jag kan många gånger känna, nu när jag jobbat i utanförskapsområden under lång tid, uppleva
att en gemensam nämnare för många av de här områdena är de relativt låga förväntningar på brukarna som bor där, på eleverna i skolorna. Så det går igenom. Deras föräldrar då, vad har de för förväntningar på sina barn då? Min erfarenhet är att föräldrarna generellt sett har ganska höga förväntningar på skolan. Och att skolan ska bli... Skolan är den stora förändringen. Det är den som kan åstadkomma förändringarna för deras barn. Och jag skulle vilja säga att det är en myt att föräldrar med invandrarbakgrund har låga förväntningar på vad skolan kan göra för deras barn. Tvärtom tror jag att det är vi omkringliggande samhället som ställer för låga förväntningar, har för låga förväntningar, ställer för låga krav. Har vi varit dåliga på det, anser vi? Alltså att man har haft en liten låt-gå-attityd, att det är inte så noga, utan de får bara vara i skolan som en förvaringsplats? Till viss del kanske, men det handlar ju om det här med att vi ska ha en jämlik utbildning. Det som brister när vi får de här resultaten, det är ju likvärdigheten, att det är så himla olika resultat över stan och ibland inom stadsdelen också. Och det är ju det som vi behöver från samhällets sida naturligtvis. Nej, vi ska ha lika höga förväntningar på alla göteborgare. Alla göteborgare som går i skolan i Göteborg ska klara av att gå ut med godkända betyg. Men visst, det finns det där inslaget ibland, och det är lite slentrianmässigt. Nej, men du kanske har det lite tufft hemma, eller du har det svårt med språket, eller du... Jo, det har man. Ja. Men det finns alltid någonting hos varje ung människa liksom, som man kan tilltala. Jag tror på det. Jag tror att du ska klara av det här. Man behöver inte gå längre än till sig själv. När man får någon som faktiskt litar på en vuxen förebild, då är det klart att man presterar bättre. Och jag menar, vi jobbar rätt hårt med det som är kring skolan, eller vad man ska säga, i Göteborg, apropå det här med jämlikheten. Vi har det här konceptet, eller vad ska kalla det för, jämlik Göteborg. Göteborg är ett fantastiskt ställe på många sätt, med hög tillväxt, och ja, vi producerar många saker, många goda saker. Men vi har också en brist i att det är stora klyftor mellan olika stadsdelar, olika grupper i Göteborg. Och det jobbar vi hårt med, för det tror vi inte bara är ett anständighetskrav. Alltså ett samhälle där ett anständigt samhälle, det är den som har det sämst, ändå har det skapligt. Men det är också det är vinstmässigt, ekonomiskt bra att vi bygger ihop Göteborg på ett sätt som gör att man kanske kan dra nytta av det även i skolmiljön. Jag tror väldigt mycket på det. Några av insatserna handlar ju om det här med mångfalden, att vi kanske ska Biskopsgården inte ta emot precis alla nyanlända unga människor som kommer. Vi måste ha dem någon annanstans också. Och det har ju fungerat alldeles utmärkt. Och, även att de får åka buss till Torslanda eller liksom vad det handlar om. Jag menar, någonstans måste vi ta den diskussionen. Att det får inte bli för stort tryck, eller vad ska man säga, utmaningarna finns där ändå, men då kanske vi ska hjälpa till från samhällets sida att bära de bördorna lite mer. Men skulle man bussa elever då till andra ställen? Ja, det har vi nog gjort i delar av det. Det har väl fungerat bra, så vet jag förstår. Det gör det alltså? Ja. Det har fungerat så sedan hösten 2015. Och hur ser bussandet ut då? Det fungerar väldigt väl, och jag tror det att för att kunna bryta segregationen så måste politikerna våga fatta de modiga besluten. Och det är det jag efterfrågat och saknat många gånger i Göteborg. Och i Sverige säkert på makronivå, att man pratar ofta om att bryta segregationen. Men det görs inte av sig självt. Nej. Det finns ingen hemlig kraft ute i samhället som ställer saker och ting till rätta. Utan det krävs ett arbete bakom. Och... Men du Hamid, jag frågar bara, hur de här eleverna som då finns i Sjumilaskolans upptagningsområde, bussas de till andra ställen? Precis. Och kommer andra elever in då? Vart bussas de? Vilka kommer dit? Elever anländer som nyanlända, är det fullt på skolorna i Biskopsgården, då får de en placering på skolor i Torslanda. Inom samma stadsdelsområde egentligen. Och det är ingen... Och kan man säga att, för de som inte är från Göteborg, ska man säga att Torslanda är då en mer villa, välbärgad, ut mot havet och sådär. Ett annorlunda socioekonomiskt område. Ja. Men man måste också säga det, för ibland när vi pratar om det, att vi bussar elever mellan Biskopsgården och Torsland, det är inte precis så, it's not the end of the world, liksom. Så långt är det inte. Det är ungefär som att ta bussen för oss andra. Liksom. Det kan vi också göra mellan Biskopsgården och Torslanda. Men det har fått effekt. Och jag håller med Hamid, man måste bli konkret ibland. Alla våra vackra tal om att minska segregationen och så, det måste också få praktiskt genomförande. Och det här är en av de sakerna, det är helt rätt. Det här är inte raketforskning. Nej. Jämlikhet är att man ska liksom, ungdomar ska gå ut med godkända betyg, att det ska finnas ett arbete och försörja sig på, att vi bygger bort trångboddheten. Men det är klart att det inte är en quick fix. Under tiden är det här
är faktiskt en väldigt viktig del i att hitta lösningar i skolans område. Ja. Och det har ju också gett synergieffekter, för när man följt upp de här eleverna som har bussats till Torslanda så har man också sett att deras språkutveckling har varit mycket mer framgångsrik. Mm. Och det är inte så konstigt, återigen, det är ingen raketforskning. Elever som kommer nyanlända till Sverige, socialiseras de i en miljö där majoritetskulturen är svensk, majoritetsspråket är svenska, så går det snabbare. Ja. Det är fantastiskt. Hur är det med lärarna då som jobbar på Sjumilärskolan? Är de födda i Sverige eller finns det de som... Ja, en majoritet av våra lärare är födda i Sverige. Ja. Men vi har också en minoritet som har somalisk bakgrund, turkisk bakgrund och så vidare. Vad är bäst då? Är det bra att ha en mix eller ska man... Nej, jag tänker att jag är inte så jätteintresserad av det där. Jag är intresserad av att lärarna kan leverera i klassrummet. För det är där de största skillnaderna görs, i klassrummet. Ja. Är det ordning och reda nu då på Sjumilärskolan? Det skulle jag säga att utöver enstaka incidenter som sker på de flesta skolorna så är det en helt annan miljö. Och bästa garantin för det är när vi har haft personal som varit föräldralediga och kommit tillbaka och ser en annan skola idag. Ja, så nu är inte lärarna rädda för eleverna? Nej, till exempel? Så är det inte. Nej. Men hur anser vi det här att, alltså, vi talar om segregation och Göteborg är en väldigt segregerad stad. Femmans spårvagn går från Ögryt till Biskopsgården. När kommer du, sådana som du och jag, säga att ja, men jag bor i Biskopsgården, det är en trevlig stadsdel? Ja, jag vet inte i årtal räknat faktiskt. Jag hoppas såklart att det inte ska ligga så många år fram i tiden. Vi står ändå inför en sorts utvecklingssprång här i Göteborg. Ni vet, vi ska bygga Älvstaden, vi ska bygga hela västsvenska paketet, tunnlar, broar, ja, alltihop det här med infrastruktur. Linbanor över älven och så. Jag tror så här. Jag tror att i det här utvecklingssprånget, eller vad jag ska kalla för strukturomvandling, det som sker naturligt i ett samhälle, här ska vi haka på jämlikhetsarbetet. Vi ska haka på det här arbetet man gör i Sjumilaskolan, men även i andra sammanhang i stan. För jag menar, vi behöver liksom hitta möjligheter för människor som står en bit utanför arbetsmarknaden och haka på det. Det finns en fantastisk möjlighet idag liksom för att ta sitt kliv in på arbetsmarknaden som man kanske inte har varit på några år. Två som jobbar mycket med hederskultur och hedersvåld är Juno Blom och Sara Mohammed. De var här tidigare och pratade om det här med att många svenska unga tjejer och killar faktiskt lever och har det besvärligt i hederskulturer. Hur är tillståndet, Juno, när det gäller hederskulturen i Sverige? Ja, men vi hörde ju precis här när man fick en beskrivning från en skola, och så ser det ut i hela vårt land. Och det är viktigt, tror jag, att man inte ser det här enkom som ett förortsproblem i storstäderna, utan vi då som ansvarar för en nationell stödtelefon får ju då samtal från norr till söder. Och det handlar om allvarlig utsatthet. Majoriteten av samtalen handlar om barn. Och det som jag tycker är fruktansvärt oroväckande, det är också att vi har samtal som rör så många barn som förs ut ur landet mot sin vilja, trots att myndigheter haft kännedom om den här problematiken. Så det är ett allvarligt stort problem. Och förs ut för att göra vad då? Ja, men det kan ju handla om då att man ska giftas bort mot sin vilja, att man... uppfostringsresor som gäller unga killar. Men det värsta med det här tycker jag att i stort sett alla ärenden som inkommit till vår stödtelefon så har en eller fler myndigheter haft kännedom om den här problematiken. Men man förstår inte att när man involverar vårdnadshavare i när barn berättar om sin utsatthet, att det försätter barnet i en ännu större fara om man pratar med vårdnadshavarna utan att ha gjort en bra riskbedömning. Så det, vi återkommer till det. Påminn mig om jag glömmer. Absolut. Ja. Sara då, hur bedömer du läget när det gäller hederskulturen i Sverige? Jag bekräftar det Juno säger och tidigare Hamid sa också. Vi har ju siffror också sedan några år tillbaka. Enligt tidigare ungdomsstyrelsen handlar det om 70 000 ungdomar som inte vågar tro att de kan bestämma över sina livspartner i framtiden. 70 000 ungdomar. Ja. Karin Jödblad gjorde en ny kartläggning 2015 och kom fram till det handlar om 124 000. Det här våren, GP och Aftonbladet
Aftonbladet gjorde en annan kartläggning som Astrid Schlitter, forskare som har forskat om hedersvåld, har bedömt att det kan handla om 240 000 ungdomar som lever under omständigheterna med hedersförtryck. Och då är det bara killar, både killar och tjejer? Både killar och tjejer. Och vi har, enligt Socialstyrelsen, har vi 38 000 könsstympade flickor och kvinnor som bor i Sverige. Enligt Migrationsverket har man registrerat 132 barn, gifta barn. En av dem var 14 år och fick bli gravid i Kalmar. Vi har enligt Skatteverket registrerat 292 män som äger och är gifta med 2, 3, 4 fruer i Sverige. Det är absurt. Vi har fått avslöjande programmet Kalla fakta TV4 om oskuldskontroller på våra vårdcentraler till exempel. Vi har sett hur islamistiska religiösa friskolan har könsseparerat flickor och pojkar på bussar, också skolbussen. Situationen är allvarlig. Är det värre nu än vad det var för några år sedan? Absolut, men det finns ju flera faktorer om varför det är värre. En faktor handlar om att flickor och pojkar och kvinnor vet mer om sina rättigheter och vågar ta kontakt med myndigheter. En annan faktor är utbildningskunskapen, för på grund av utbildningar i olika kommuner har ju höjts, så att myndigheterna har ju sett och hört signalerna bättre. Vi ska om en stund få träffa Ulf Kristersson, Moderaternas nya partiledare. Men innan dess så ska vi snacka med Jenny Madestam och Per Schlingmann om det här med vad som kommer att hända i politiken och hur Moderaterna ska lägga upp strategin inför valet nästa år, om de nu vill störta regeringen Löfven. Är smekmånaden över? Ja, ny är han ju definitivt alltjämt. Men han är ju inte ny för sitt eget parti, men för väljarna. Och det är ju det som kommer bli viktigt nu, att kunna profilera sig och partiet inför väljarna, eftersom vi närmar oss valet med stormsteg. Men jag tycker att han har börjat ganska kraftfullt även där. Ja. Och vi har sett redan nu att han tar en ledarposition både för sitt parti och även vill göra i alliansen. Ja, vad säger du Per? Det säger väl någonting om hur länge partiledare sitter idag, att vi överhuvudtaget ställer den här frågan. Han har ju bara suttit, på veckor eller något sånt där. Ja. Men han är ju heller inte, han har ju varit med i partiet väldigt länge. Han har ju varit statsråd. Men är ju ny i den rollen, så jag skulle säga att han fortfarande är inne i smekmånaden som moderatledare och alliansledare. Ja. Jag ska presentera er innan jag gör det här. Kan man tänka sig. Per Schlingmann, ni är två små blyga violer, så jag får ta. Per Schlingmann som är kommunikationsexpert och före detta spindoktor hos Moderaterna. Du var aldrig minister, va? Nej. Nej. Jenny Madestam, lektor i offentlig förvaltning vid Södertörns högskola och flitigt förekommande i TV bland annat. Nu avbröt jag dig Per där mitt i något viktigt. Ja, det var nog inte så viktigt, för jag minns inte riktigt. Jag vill säga någonting om vilka tidsperspektiv han har. Jag tror så här, att han är definitivt inne i en smekmånad så tillvida att han är inne i en fas när det finns en väldig nyfikenhet på honom. Och jag upplever att en av de svåra dimensionerna i politiken, det är att kunna hålla fast vid ett budskap men ständigt göra sig relevant. Och det är klart att den fasen kommer Ulf och Moderaterna att hamna i. Alltså där man måste agera för att sätta sina egna frågor på dagordningen. Det behöver man inte göra på samma sätt i den här smekmånaden. För man får väldigt mycket till låns, kan man säga. Ja. Det man kan säga också är ju att när en ny partiledare tillträder så har man ett ganska stort handlingsutrymme. Och inte minst när man tillträder efter att det har varit turbulent i ett parti och att partiet upplever sig själva som att man är i en kris, vilket man ju lite hamnade i här nu, och det som tvingades bort Anna Kinberg Batra. Så då har man ett stort handlingsutrymme, och det ser man att han går in och fattar det, för han har börjat agera. Och då är både partiet och även väljarna ganska följaktiga i det. Och det ser vi ju också i siffrorna, att de har tickat uppåt och så vidare. Vilket man kanske kan tycka är lite förvånande, för det är inte så att det alltid har ändrats över en natt. Han är ju en del av det gamla. Han var ju absolut Anna Kinberg Batras närmaste man, kan man säga. Definitivt. Och sen, det som jag dock tycker är väldigt intressant, det är ju den här, liksom, och inte minst i dessa dagar med MeToo-kampanjer och annat, att det är den här könsaspekten. Att vad handlar det här egentligen om? Är det så att man också, man kan ju ställa den kanske lite provokativa frågan. Är det så att man i Moderaterna och bland moderatväljare kanske hade svårt, inte bara för Anna Kinberg Batra, för att
man uppfattar att det inte har en politisk riktning utan också hennes kön. Vad eftersom här kommer in en man och jag är väldigt tydlig och är lite traditionell politisk ledare på ett annat vis. Kan det vara så? Finns det en könsaspekt där? Ja, jag tror att det finns en könsaspekt. Jag tror dock inte att den är specifik för Moderaterna, utan jag tror att det är absolut så att vi fortfarande ser mannen mycket mer som normerande när det gäller vem som bär ledaruppdrag. Det är ju inte heller så att Sverige har aldrig haft en kvinnlig statsminister exempelvis. Men Centerpartiet har haft tre starka kvinnliga ledare. Ja, absolut. Mm. Och vi ser det inte minst i våra städer. Mm. Så vi är fantastiskt framgångsrika, duktiga kvinnliga ledare. Men vad har Centern som inte Moderaterna har då? Centern har ju det att man just började en gång i tiden med Karin Söder. Och då har det blivit en rollmodell. Och det ska man inte sticka under stol med vikten av det. Både för att den här med homosocialisering, att kvinnor också lyfter in andra kvinnor. Och att man också har sett att man kan faktiskt vara kvinna och ha en ledande position. Sen brukar centerpartisterna själva förklara det här med att man faktiskt, man har varit bonderörelsen och där på bondgården och så hade kvinnorna ofta en väldigt stark roll. Så det är inget konstigt i det partiet att kvinnor har starka roller. Men det här med att man har sett rollmodeller, det är enormt viktigt. Och det är därför det är problematiskt när kvinnor försvinner ut lite på det där kanske ibland inte positiva sättet. Men de partier som snackar mest om feminism och jämställdhet, Vänsterpartiet, de har ju inte haft så bra rekord när det gäller att ha kvinnliga företag. Absolut, och vi har ju Socialdemokraterna där. Jag tror att det är ett sår som verkar alltjämt med misslyckandet med Mona Sahlin. Och där, när det väl blir ett skifte, så tror jag att där kommer det vara en kvinna. Och det ser man ju redan nu att vissa personer lyfts fram lite mer. Ja, idag så höll faktiskt moderatledaren Ulf Kristersson ett tal här på Kvalitetsmässan. Och det var folkligt, festligt och fullsatt när han tog till orda strax efter lunch. Jättekul att vara här. Det känns som att jag just har kommit till min shrink och nu ska få försvara mig mot alla analyser hur man egentligen är och sådär. Så jag tror jag ska försöka avstå från det. Jag noterade vänligheterna här ändå. Ja, jag tänkte bara säga några korta ord om läget som jag ser på det just nu efter en ocean av erfarenhet som jag har efter att ha varit partiledare i en hel månad. Man får lite nya utsiktspunkter om inte annat. För mig har det varit ganska intensiva veckor den senaste tiden. Vi har gjort sånt man måste göra när man kommer in i en ny roll. Typ 2 partistämmor, 3 partiledardebatter, mitt första EU-toppmöte, rekrytera människor och börja återuppbygga alliansen. Det har vi gjort de här första veckorna. Och det har varit otroligt spännande och jag är fylld av ödmjukhet inför att det här är en lång resa. Jag brukar skoja med medarbetarna och säga att nu går vi från 2 veckors perspektiv på tillvaron via ett 2 månaders perspektiv, allt som ska vara färdigt lagom till jul när vi går på ledighet, till ett 8 månaders perspektiv, så här ska vi vinna valet, och därefter ett 8 års perspektiv. De här reformerna ska vi genomföra under 2 mandatperioder. Kan sätta det här, Ulf. Jaså du, lite jävlar anamma ska det vara. Det blir tagelskjortan på nu då. Ja, men lite tagit skjorta ibland, men också lite mer glädje. Jag tycker svensk politik har landat i någon slags... Jag tycker svensk politik har kommit i en sån här återvändsgränd av gnällighet och ängslighet. Och jag tycker man ska vara liksom frimodig och vara arg om du tycker att någonting är dåligt. Men vad är det för tjafs i politiken? Det är alldeles för mycket tjafs, det är alldeles för mycket one-liners, det är alldeles för mycket liksom förenklingar som är så dumma så alla begriper att det bara är förenklingar. Men vilka är det som står för det då? Jag tror vi är lika dåliga kålsupare allihop. Så pekar inget finger där. Jag tycker bara att svensk politik, som ändå har en historisk tradition av att kunna diskutera ganska komplexa problem och ibland göra stora, svåra överenskommelser och stå för värderingar som man kan diskutera. Just nu tycker jag vi har tappat bort en del av det där. Mm. Du talar ju om att det var en vuxen i rummet och ett vuxet tilltal och sådär. Du är inte rädd att du ska liksom få det att de knäpper det på näsan sen och säger det var en viktig Petter som kom hit och skulle lära oss hur det ska vara? Den risken tar man säkert, men jag tycker det är så uppenbart att vi har sett så många debatter både i vanliga medier och inte minst på sociala medier som är bara liksom, det är bara ständiga förolämpningar av varandra. Jag tror normala människor har lite högre förväntningar på oss som faktiskt aspirerar på att leda Sverige än att bara prata i enstaviga halva meningar. Det tror jag inte funkar. Du har ju fått bra skjuts nu med fina opinionssiffror. Är det en Kristersson-effekt vi ser eller? Nej, det tror jag faktiskt inte. Utan jag bibehåller min rätt att tona ner opinionsmätningar. Det kommer komma dagar när man tycker att de är mycket jobbigare. Så att, ja. Är du vår nästa statsminister då?
Det vet bara väljarna dagen efter valet. Jag intäktar ingenting, men det är klart att man går inte in i det här jobbet om man inte skulle vara beredd att axla ansvaret om det blir så. Men det parlamentariska läget är ju väldigt komplicerat. Och kommer förbli och komplicerat. Ja. Det var lättare på den tiden när ett parti hade antingen 45 eller 51%. Dess bättre är den tiden slut. Ja. Och jag tror att det är ganska bra. Vi kommer att ha maktväxlingar. Vi kommer att kräva partier och politiker som kan samarbeta. Som vet vad de vill och kan beskriva det här är min färdväg. Men jag är också beredd att kompromissa med andra som tycker ungefär lika. Så tycker jag seriös politik ska vara. Ungefär som när kommunalpolitiken är som bäst. Jag står för detta. Vad ni ser är vad ni får. Men jag är vuxen nog att kompromissa med andra som vill ungefär som jag själv vill. Mm. Och i kommuner, där kan man ju moderater och folkpartister och sverigedemokrater jobba tillsammans. Jag tycker alla måste kunna jobba tillsammans i meningen ha respekt för att väljarna har satt dem i fullmäktige eller satt dem i riksdagen. Peka inte finger åt väljarna, det är en dålig start. Men kan man desarmera den här elefanten i rummet som ju sverigedemokraterna är? Kan det bli en icke-fråga till valet, tror du? Nej, men jag har ingen behov av att desarmera någonting. Jag tycker man ska säga så här att som politiker måste du stå för vad du tycker. Så här, jag kommer fortsätta stå för vad jag tycker även efter valdagen. Jag kommer alltid göra allt jag kan för att maximera vårt genomslag i svensk politik. Jag kommer aldrig kompromissa med mina värderingar. Nej. Det är en viktig skillnad. Men kommer du att samarbeta med Sverigedemokraterna? Jag vill inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Av ett mycket enkelt skäl. Jag vill samarbeta med mina värderingsvänner i alliansen. Jo, det förstår jag. Men det är dem jag vill samarbeta, samtala och kompromissa. Du hamnar ju där i den situationen att du har Sverigedemokraterna som är vågmästaren. Ja, det kan de vara. Och då har jag sagt gång på gång att om de vill rösta på alliansen, vill de rösta på vår budget, vill de rösta på alliansens statsministerkandidat, har jag inga problem med det. Vill de hellre tillsammans med Socialdemokraterna stoppa alliansen eller tillsammans med Socialdemokraterna fälla vår budget, då lägger jag mig inte på rygg, men då säger jag okej, ni bestämmer. Men kan Sverigedemokraterna bli för en alliansregering vad Vänsterpartiet är för Socialdemokraterna idag? Nej. Inte det? Nej. Varför inte? Därför om man bortser från de principiella invändningar jag har mot Sverigedemokraterna, så skulle jag aldrig vilja bygga en hel statsbudget på Sverigedemokraterna som vetorättsinnehavare. Det vore ju lika oseriöst som att låta Vänsterpartiet ha inflytande över en S-budget. Mm. Men gör du det inte därmed också svårare för dig själv att nå statsministerposten? För mig har det inget egenvärde att nå statsministerposten. För mig har det ett egenvärde att den här regeringens, tycker jag, i mitt tycke, dåliga politik ska ersättas av en bättre politik. Och då är det bara om politiken kan bli bättre som det är meningsfullt att göra detta. Och därför jag säger gång på gång, finns det en majoritet som vill stoppa oss, då har jag respekt för det. Om det inte finns det, då ska vi försöka göra allt vi kan för att ändra på den politiska inriktningen. Mm. Du sa att den här regeringen som vi har nu då, den har brist på idéer, samma sak som de vevar hela tiden. Det var ju exakt det ni fick kritik för 2014, ni i alliansen. Ni hade inga idéer. Det var ytterligare ett jobbskatteavdrag möjligtvis. Och till någon del kanske det låg någonting i det. Alltså efter 8 år så är man inte lika pigg som man var första året. Jag tycker att den här regeringens brister tycker jag var att den har varit så försiktig och oförmögen nästan från första hösten. Vi hade ju en ganska bizarr situation i svensk politik. Vi hade en regering som inte fick regera, som inte fick igenom ens sin egen budget. Och vi hade en opposition som gav intrycket av inte vilja regera. Det imponerar ju inte på väljarna. Det var då Åkesson sa att det är jag som är oppositionen. Ja, och så röstade han på vår budget. Det var ju lite underhållande. Men alltså, det är klart att i längden kan man inte ha på det sättet. Utan det enda vi kan säga med nästan 100% säkerhet efter nästa val, det är att den här regeringen kommer inte fortsätta. Vi kan inte ha en till mandatperiod som den som vi har haft. Nej. Du talade här tidigare om utanförskapet och att det var att vi måste få in människor mer i samhället. Det har ju alla regeringar de senaste 10-15 åren pratat sig varma för. Och man kan inte säga att resultatet är så där väldigt lyckat. Vad beror det på att vi har så svårt att klara att minska utanförskapet? Nu tycker jag man ska vara lite noga här och skilja utanförskap. Det som jag jobbade med under regeringsåren, det var ju det utanförskap vi då pratade om. Nu pratar vi om långt före flyktingkrisen. Då handlade det i mycket högre grad om fullvuxna människor som förtidspensionerades bort från arbetsmarknaden.
med all respekt, vi var inte perfekta, men vi gjorde definitivt någonting åt den saken. Vi minskade förtidspensioneringar, vi ökade antalet som kom in i arbete igen. Jag tycker vi hade en politik. Ni fick ju kritik för att ni jagade sjuka. Sen fick vi jättemycket kritik, absolut. Och den nuvarande regeringen var ju emot vartenda steg vi tog, varenda dag. Och det kan man tycka olika. Det är oppositionens uppgift. Ja, absolut, jag köper det. Men vi gjorde rätt, tycker jag. Vi var inte perfekta, men vi gjorde rätt. Det nya utanförskapet är ju mycket mer komplicerat. För det bygger i väldigt hög grad på människor som inte talar svenska, som inte har längre utbildning, som inte har erfarenhet från svensk arbetsmarknad. Då måste man göra sådana jobbreformer som ökar chansen för dem att komma in på något slags arbete. Och där vi har en palett av sådana. Jag tror ingen enskild sak kommer räcka. Men vi har en riktigt seriös vilja att släppa in människor på sitt allra första arbete som kan påbörja en resa i Sverige. Ja, kära tittare, vad tror ni är svårast? Att bli fossilfri eller att bli världsmästare i någonting? Ja, den frågan har också gamla skidskytten Björn Ferry och hans fru Heidi Andersson. Ni vet, hon är, som är världsmästare i armbrytning. Den har de ställt sig. Och de har gett sig fasen på att bli fossilfria år 2025. Det är en grej som ni har hittat på själva. Ja, vi är, vi är egna företagare och vi slog ihop våra... Det är ett helt eget initiativ. Mm. Ja. Inspirerad av klimatmötet i Paris egentligen. Och Sveriges målsättning om att bli klimatneutral till år 2045. Då börjar man se, vad ska vi göra då som vanliga människor egentligen? Och ska Sverige nå dit då så måste enskilda kunna komma dit mycket tidigare. Så därför satte vi upp ett mål, 2025, och sen börjar vi bara. Jag hade aldrig varit inne på SJs hemsida hela mitt liv. Det hade jag. Ja. Nu är det tåg och elbil som gäller. Jaha, ja. Och ingen snöskoter? Och... Nej. Nej. Men varför blev ni så frälsta för detta då? Jag har ju haft armbrytning som ett stort starkt intresse, och sen har det varit hållbarhetsfrågor. Jag drömde som liten om att bygga ett ekologiskt hus och bo där någonstans i ensamheten och leva lycklig hela mitt liv. Och det här ekologiska huset, det var ju som en målbild, och den har ju utvecklats till en hållbar livsstil. Alltså att bli en planetskötare i världsklass, det är målsättningen. Ja, men jag har ingen sån bakgrund. Nej. Du undrar vad ett ekohus var för något. Är det något som du säger ho-ho i, och så var det koskit i väggarna och mossa. Så jag fick börja där med Jag brukar säga att jag är smygkapitalist. Så jag kom egentligen från det hållet egentligen. Och så har man börjat acceptera att ekonomi handlar om att hushålla med resurserna. Så ekonomi och miljö, de gifter sig på något sätt. Så där har vi som stångats. Och då kände för mig så har det blivit den insikten som har lett in mig på det här. Men jag är intresserad av politik och ekonomi och alla sånt. Ja, det förstår jag. Men hur lever ni era liv då för att leva fossilfria? Har ni kommit till det fossilfria eller är ni på väg? Nej, vi är på väg. Men man ser ju tydligt... Ser det som en nollvision i trafiken, ungefär så. Ja. Det går att komma långt, men att komma ner helt till noll, det blir svårt. Men vad har ni ändrat på er livsstil i första hand? Ja, men framförallt så är det ju transporterna. Vi gjorde en invägning, en fossilinventering. Man måste ju som veta vart står man. Och hur gör man då en sån? Ja, då finns det klimatkontot.se. Vem som helst kan gå in där och så göra en klimatkonto.se? Ja, och det är Svenska Miljöinstitutet som tillhandahåller det verktyget, IVL. Ja, så där vägde vi in, och då såg man ju tydligt stapeln för transporter. Ja, den var ju, det var den högsta, och det är där vi har lagt den mesta krafttid och energi på att försöka få ner den. Ja. Så precis som Björn sa, alltså flyg, gå bort, tåg, buss, och sen då när leasingavtalet på fossilbilen gick ut, då var det elbil som blev alternativet. Så vi som pionjärer där, första elbilen i Storuman. Vår bostadsminister Peter Eriksson var ute igår kväll och delade ut pris på Göteborgsoperan till den bästa digitaliseringskommunen i Sverige. Och det blev då Stockholm som fick det priset. Och Peter Eriksson själv fick faktiskt priset 2001. Jag var kommunalråd i Kalix en gång för väldigt länge sedan, och 2001 där så fick Kalix kommun det första priset som digitaliseringskommun, och det handlar om att vi gjorde ganska stora satsningar för att i demokratifrågan kopplat till internet, och att människor fick möjlighet att rösta om hur centrum skulle se ut och lite andra frågor. Och det var väldigt uppskattat, och jag fick ta emot det här priset 2001.
av Carl Bildt då, som var fantomen på det här området, ja, enligt alla. Och nu fick du själva prisutdelare igår. Ja, igår så fick jag överlämna till en annan liten kommun då, som ligger i östra Sverige, som heter Stockholm. Där. Stockholm, ja. Det vet vi precis var det ligger. Det är änden av vår järnväg här. Ja. Ska vi se, vi har någon representant för Stockholm här. Ska vi se. Välkommen upp. Du får en stor applåd. Jag får... Hej. Hejsan. Hej, välkommen. Tack så mycket. Ann Helenius. Vad trevligt. Vad säger du om priset? Ja, det är väldigt glädjande för Stockholm att vi vann det här priset i år. Jag tänker att den här typen av pris, det ger så mycket energi och glädje till så många som jobbar verkligen med att driva utveckling med hjälp av digitalisering för att förenkla våra verksamheter, förbättra våra verksamheter, för att skapa verkligen nytta för invånarna i Stockholm. Ja, berätta Ann, vad jobbar du med i Stockholm? Jag jobbar som IT-direktör i Stockholm. Och i Stockholm har vi nästan 50 förvaltningar av bolag. Så mitt jobb är att se till att vi både har en IT-miljö som är bra för de som jobbar i Stockholm, men också att vi utvecklar hela Stockholm med hjälp av smart teknik för att verkligen kunna förenkla och förbättra för invånare och besökare i Stockholm. Ja, och vad är det, det var en fin film igår som man såg på Operan. Ja. Berätta kort, vad är det ni har gjort som har varit så fantastiskt? Ja, det gör jag gärna. Jo, men vi driver ett väldigt genomtänkt arbete med digitalisering, och det vi anser att det handlar om att hitta sätt där digitalisering kan driva mot de olika hållbarhetsmålen vi har i Stockholm. Och det jobbar vi både med att säga hur kan digitalisering och ny smart teknik hjälpa oss att driva det finansiellt hållbara, alltså alla möjliga typer av kostnadseffektiviseringar som vi ser att vi kan göra. Men också det som är det ekologiskt hållbara, hela arbetet med att skapa en smart stad och där vi kan jobba med klimatsmarta frågor. Men vi jobbar också väldigt mycket med att säga hur kan digitalisering driva socialt och demokratiskt hållbara frågor i Stockholm. Vad innebär det? Jo, men då jobbar vi med allt från att modernisera våra förskolor och skolor och hitta sätt där digitaliseringen verkligen kan hjälpa i lärsituationer för våra barn och våra elever. Vi jobbar med att skapa möjligheter till ett aktivt liv i hemmet för våra äldre. Vi jobbar med klimatsmarta lösningar där vi exempelvis jobbar med smarta skräpkorgar. Där vi nu med hjälp av solenergi packar skräpet på mycket mer effektivt sätt och har sensorer som meddelar när de här skräpkorgarna behöver tömmas. Levande soptunnor alltså? Ja, levande digitalt vet jag inte om de är, men de har sensorer. Och det handlar i grund och botten om att använda teknik på ett smart sätt som gör att vi kan skapa mer välfärd och skapa lösningar så att de som lever och vistas i Stockholm inte ska behöva tänka på tekniken, utan det ska egentligen bli enklare. Det ska bli enklare för en förälder att konversera med förskola, skola. Det ska bli enklare att kunna helt enkelt ta sig runt i Stockholm. Vi hittar sätt att jobba med nära medborgardialoger när vi jobbar med bostadsutbyggnaden i Stockholm. Där vi får direktkontakt via elektroniska kanaler med de som bor i bostadsområdena som själva kan vara med och påverka på ett annat sätt. Ja. Så vad vi gör i Stockholm, jag tror en av anledningarna till att vi vann det här året är att vi har fått fram väldigt konkreta resultat på liksom ett antal områden nu i staden. Och det är det som är det svåra, att verkligen på riktigt driva den här transformationen, komma vidare och skapa den här nyttan som vi verkligen behöver. Det är ju helt otroligt. Man, alltså, soptunnor som talar om när de är fulla. Ja. Det kunde inte ens du tänka dig då 2001 kanske? Nej, vi hade inte börjat med det. Ja, trevligt. Vad priset då? Ni fick en massa pengar och en fin glashistoria. Vad händer nu då? Ja, nu ska vi ju fira såklart. Nu är vi ju glada. Det har vi inte tänkt. Nej, men jag tänker så här att egentligen går det inte att tävla i digitalisering. Det är som musik. Det går inte att säga att ett musikstycke är bättre än det andra. Utan det vi kan göra, det är inspirera varandra och få energi och inspiration i att lära oss mer. För det är det vi behöver göra. Och som final på dagen så hade vi Ulrika Ramstedt här som är utvecklingschef på Svenska mässan. Och hon håller ett vakande öga över allt här i rummet. Jag har haft förmånen att följa spår, sådana frågeställningar som vi flyttar runt mellan olika mötesplatser. Ja. Både om barns och ungas rörelse, om arbetsplatshälsa, äldrehälsan och utifrån folkhälsoperspektivet.
Och återkommande för mötesplatserna här är ju det. Vi måste ha mer samverkan, mer överföring av goda exempel och lära oss av varandra. Mm. Man känner lite grann att man skulle vilja att det var kvalitetsmässa hela tiden, alla dagar, alltid. Ja. Du, hela stan är ju nu belägrad, jag på att säga, i alla fall kring mässan här. Hur blir det imorgon då? Imorgon så ska det ju inte vara några hinder att komma hit. Det som polisen säger är att man ska ha lite mer gott om tid på sig för att komma hit. Eller överhuvudtaget röra sig i stan. Annars så är det ju, mässan är ju öppen som vanligt även om det är avstängt ut mot... Det är ju EU-toppmöte då, ska vi säga till er som tittar. Ja. Precis. Så det är mycket säkerhetsrestriktioner och så kring det. Men det är också så otroligt mycket åtgärder vidtagna så att man ska inte känna sig tveksam och vara här. Är det något som du har fastnat för idag som du har tyckt var extra spännande? Jag tänker man är glad för alla pristagarna naturligtvis. Mm. Vi är glada för överföringarna. Vi är glada för digitaliseringsrådet. Det är väldigt spännande. Ett antal av de här olika utmaningarna som är adresserade och som man ju ser så otroligt mycket fram emot att kunna följa nu under de närmaste 2 åren innan kvalitetsmässan går igen. Det är ju vad morgondagen kommer att handla mycket om. Ja, tack för att ni har tittat på oss och om ni har tid och lust imorgon så är vi tillbaka härifrån kvalitetsmässan med nya sändningar. Vi börjar strax efter 10:00 och håller på fram till 3:00. Väl mött då. Hej då.